Hej allesammans och god morgon. Jag hade tänkt att vlogga idag. Jag vill också vara med. Ja, vänta, du får gå på den sidan. Det är 14 grader i luften och vi ska bada ute. Och jag har tagit med mig GoPro så att ni ska få kolla den. Och det är liksom inga bilar och det har varit typ kö här hela veckan för att det har varit så varmt. Men idag när vi ska bada, då är det kallt. Filma när vi badade för att min GoPro, det är något fel med den, så att jag kunde inte ladda upp den tillräckligt. Jag trodde att jag hade laddat den men jag kunde inte, så att nu har vi duschat och så och äter lite lunch. Stina, är det här din favorit eller? Ja. Hej! Hallå! Du var stark. Ja, ni var jättestark. Känner du också det? Va? Det var stark. Ja, det. Så jag tänkte, eftersom att jag inte kunde vlogga så mycket härifrån, så fortsätter vi vloggen när vi har kommit hem också. Så nu är vi hemma igen, ombytta och redo. Nu håller vi på och fixar för att vi ska ha nationaldagsfirande här. Så att vi har satt upp bord, partytält, flaggor som jag måste sätta upp lite mer för att de håller på att blåsa ner. Och nu så ska vi sätta en duk på hela vårat bord. Och jag kan ställa den här för då ser ni hela. Så. Så här ska vi sitta ikväll, äta mat, fira nationaldagen. Och så.